Chegou 1230 eller chegou 333, säger en. Tabellen visar den genomsnittliga timlönen i kronor för manlig och kvinnlig hotell- och restaurangpersonal, som ni ser här nu. För vilket grupp ökade lönen mest under perioden år 2002-2009? Okej. Jämför löneökningarna med ökningen av KPI under perioden år 2002 till 2009. Kommentera vad du kom fram till. Okej. Så om vi väljer kanske 2002 som är basår, så dividerar vi allt det här med, jag dividerar den här, allt den här med 94,5. Nej, 0,2, 94,2 och den här 94,2. Så jag hoppas att jag kan göra det lite större. Kan man göra det lite större? Jag kom på det. Och då, de där behöver vi inte. Låt för så om jag dividerar den här med 94,2. 94,2. Eller kanske jag behöver inte den här. Jag behöver inte det. Och den här är 89,5. 89,5. Så. Ska vi titta. Och då har jag den här 100% nu då. 1,00. Eller 100. Index pratar vi bara nu. Vi ska inte skriva procenttecken just nu. Och sen 117 dividerat med 94,2. Så får vi 1,242. Eller 124,2. Nej, det var inte där. Ska vi se. Jag kan ändra det. Ja, precis. Så. Och jag sa att jag skulle inte behöva den nu. Men jag tror jag behöver det ändå. Så. 106. 106. 9 dividerat med 94,2. Så 1,2. Eller 113,5. Ska vi titta på kvinnorna nu då? 89. Nej, 101. 0 dividerat med 89,5. Nej, det var fel. 101 dividerat med 89,5. 89,5. Så får vi, här är det 1,00. Här är vi 100. Och det här är 1,128. Eller 112,8. Den andra, 114,8. Dividerat med 89,5. Så får vi 1,283. Eller 128,3. Om vi dividerar allt också med 272,8. 272,8. 272,8. Så får vi, jag ska ta en annan penna så att ni blir inte förvirrad. Vad blir det? 284,2. Dividerat med 272,8. Blir det 1,2.
042 eller 104,2. Hoppas att ni ser det. 299,7 dividerat med 172,8. 1,099 eller 109,9. Och vad är frågan? För vilken grupp ökade lönen mest under perioden 2002 till 2009? Män eller kvinnor? Ska vi titta? Jo, från 2002 till 2006 då är det män som ökade mest. Men jämfört från 2002 till 2009 då är det kvinnor som ökade mest. Det beror på frågan. Kanske frågan är lite, ja, kanske de frågar bara 2002 till 2009. Det svaret är kvinnor. Att säga, och kvinnor säger det. Kvinnornas löner ökade mest både i procent och i kronor. Aha, jag har inte ens kollat hur många kronor är det. 117, så tror jag 94 för män. Det var 23. Och för kvinnor 114,8. Så tror jag med 89,5. 25,3. Ja, precis. Det är båda där ju. Men som du har sagt, det är fortfarande skillnaden mellan dem. De är inte fortfarande jämställda så som många säger det. Skulle vi jämföra löneökningarna med ökningen av KPI under perioden 2002 till 2009, ser ni att de följer inte. De följer inte. Enligt KPI det ska vara 109,9 eller 9,9% ökningen bara. Men kvinnorna har ökat 28,3 och män har ökat 24,2. Vad säger den till oss? Den säger till oss att ja, kvinnorna har fått mer pengar och kan köpa mer. Så ni ser här kanske nu är det många kvinnor som kör bil till exempel, dyrare än sin mans bil till exempel kanske. Ja, de har fått större köpkraft i alla fall, kvinnorna.